Oj jäklar. I den här videon så vill jag gå igenom några enkla tips till hur man hittar bra aktier. Många är ni som har frågat mig den här frågan om hur jag hittar aktier som jag investerar i. Och i den här videon så vill jag gå igenom lite enkla tips som du kan använda dig utav, som även jag använder mig utav för att hitta bra aktier. Självklart så är det ganska svårt och krångligt när man är nybörjare, och en vanlig sak som många nybörjare gör, det är att man tittar på bara dagens vinnare, dagens förlorare på till exempel Avanza, där man ser de som har gått upp mest eller de som har gått ner mest. Men det är en ganska vanlig fälla till att köpa dåliga företag som svänger ganska mycket, som kanske inte ens gör någon vinst. Så i den här videon så vill jag ge dig några konkreta tips till hur du hittar stabila, bra företag som tjänar bra med pengar och som oftast går med vinst. Självklart så kan det finnas fler tips som jag missar, som jag inte går igenom i den här videon. Så skriv ett tips ifall du vet något tips som du har, som du brukar använda dig utav för att hitta bra aktier. För dig som inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Nu hoppar vi in på det första tipset. Det första tipset är podcasts. Och podcast, det har jag precis gjort en video om du inte har sett den så rekommenderar jag att du tittar på den. Och podcast är någonting som jag använder mig av ganska ofta för att få lite mer information om de företagen jag investerar i. Men också för att få upp lite tips på andra företag som man kanske har hört talas om men som man kanske inte vet så mycket om helt enkelt. Och de största innehaven som jag har i min portfölj, bland annat Plaid och Sinch, de har jag faktiskt fått inspiration till genom att lyssna på podcast som exempelvis Market Makers podcast. Och nyligen så har jag börjat lyssna på en annan podd som heter Penser-podden som jag gillar ganska mycket. Där man får gå in på djupet och få höra och lära känna andra väldigt framgångsrika investerare, fondförvaltare och allt möjligt. Och podcast är ju perfekt att dra igång ifall det är så att du är på gymmet eller ifall du åker mycket bil, till exempel i jobbet, ifall du är ute och går mycket, ja vad som. Du behöver inte vara så fokuserad utan det är bara att slänga på en sån här podd och sen så lyssnar du lite halvt med ett halvt öra och får höra om lite olika företag. Och en sak till som jag vill rekommendera, ha gärna en sån här bevakningslista på Avanza till exempel. Så att du har en lista, det har jag, där jag när jag får höra om något företag så lägger jag till den i min bevakningslista så glömmer man inte bort dem. Och jag brukar också göra så att jag köper in mig med en liten bevakningspost ibland ifall det är företag som jag är intresserad av men som jag kanske inte är helt påläst om. Och det investerar jag en väldigt liten del utav min totala portfölj i sådana här företag då. För att ha lite mer koll på dem, då blir man lite liksom tvingad till att läsa på mer om företaget ifall det är så att man faktiskt har lite pengar i det företaget. Tips nummer 2, och det är Twitter. Och Twitter är nog den absolut bästa källan som jag använder mig av och som jag sitter på nästan varje dag, eller ja, varje dag. Väldigt mycket tid spenderar jag genom att scrolla Twitter. Och på Twitter så finns det sjukt kompetenta människor som kan otroligt mycket om aktier och investeringar. Finanstwitter är otroligt underskattat och där kan du få direkt kontakt med ganska många riktigt duktiga investerare, fondförvaltare, folk som jobbar på banker och sånt. Så om du inte har Twitter redan så rekommenderar jag dig starkt att du skaffar det. Ta reda på riktigt duktiga personer på Twitter. Och allt ifrån anonyma till folk som är publika som delar med sig av sina kunskaper på Twitter. Det är otroligt underskattat för att få inspiration och höra olika aktiecase och sådär. Tips nummer 3, och det är att du ska titta på Uppesittarkväll. Uppesittarkväll är ett program som körs en gång i månaden, typ strax innan löning. De som driver Uppesittarkväll heter Albin och Niklas och du kanske känner igen dem ifall du har tittat på till exempel EFN och Niklas som jobbar på Avanza. Och det här programmet är till för att inspirera och motivera till att börja spara mer och investera mer i aktier och fonder och liknande. Och det de gör det är att de tar med riktigt duktiga fondförvaltare och investerare, folk som är vd:ar på bra företag. Och sen som vi får lyssna på och få höra deras insikter om företag och investeringar och liknande. Och här kan du följa med under den här livestreamen under 2 timmar och ställa frågor direkt under liven. Vilket är skitbra för att lära sig ännu mer men också få tips om hur man hittar bra aktier. De tar upp olika aktiecase ibland och sådär också, så det är skitbra tips för att få inspiration till vad man kan investera i. Tips nummer 4, det är fondförvaltare. Titta på vilka fonder som du sparar i. Kolla vem som förvaltar den här fonden. Sök på den personen. Ta reda på olika artiklar, intervjuer som de har varit med i och sådär. Och sen så kollar du och lyssnar lite på vad de säger och ofta så är det så att de brukar nämna sina bästa aktiecase som de har.
Och det här kan vara riktigt bra case som du kanske ska titta lite närmare på, som du kanske vill investera i. Problemet när man har en fond är att du får inte investera allt för mycket i ett visst företag när du har en fond. För det finns vissa regler för att en fond inte ska ha för mycket i ett enskilt företag. Men här kan du få riktigt bra tips på kanske ett företag som passar bra till just din portfölj. Så om du är en bra stalker, då kan du hitta riktigt bra aktiecase här. Och sen kommer vi in på tips nummer 5, vilket är fondernas innehav. Och det ligger ju lite i linje med det förra tipset. Kolla på de fonderna som har gått bra, det brukar jag göra. Och så tittar du på vilka innehav som fonden har. Här kan du få riktigt bra tips på olika företag som kanske har gått bra under året. Och här kan du få lite inspiration då till vad som passar din portfölj, men också få upp ögonen för andra företag som du kanske har hört talats om men inte riktigt tänkt på att investera i. Det är ganska ofta som jag kollar in på mina fonder, vad de har för investeringar, och helt plötsligt så dyker det upp något företag som man har hört talas om för ett par år sedan eller något sånt. Eller som man kanske är kund till själv som man inte visste fanns på börsen ens. Till exempel Sinch som är mitt största innehav i min portfölj just nu. Vad jag gjorde ganska tidigt det var att kolla vilka fonder som ägde Sinch. Och så fick jag reda på att sjukt många olika småbolagsfonder ägde Sinch för något år sedan och sådär. Och då fick jag en liten bekräftelse på att ja, men det här företaget, det är ju bra och det är någonting som ganska många andra investerar i. Och det gjorde mig trygg till att investera lite mer pengar och det har lett till en otroligt bra framgång i min aktieportfölj. Och ett sista bonustips som ganska många glömmer bort är att öppna ögonen när du är ute och går på gatan. Bara titta och kolla dig runt omkring och vad är det för företag som du ser. Sök på dem på Avanza till exempel när du söker efter företag. Titta om de finns där. Fundera på vad har du runt omkring dig? Vad använder du i vardagen liksom? Är det Apple eller är det Google använder du kanske mycket, men lite mindre svenska företag också. ABB har du säkert sett. Nibe kanske du har sett. Assa kanske du ser på handtagen. Det finns många olika företag som vi omringas av som man inte riktigt tänker på att man kan investera i över börsen. Och där har du också en väldigt bra inspirationskälla till hur man hittar bra företag att investera i. Har du något mer tips om hur man kan hitta bra aktier så skriv en kommentar här nedanför. Och gillade du tipsen så tryck gärna på tumme upp. Och tack så mycket för att du har tittat på videon. Ha det så gött. Ciao!